Ja, ärade ledamöter av Sveriges riksdag, ärade gäster, konstnär Astrid Göransson, mina damer och herrar, som... Mikrofon? Har vi inte det? Nytt försök? Ja, nu så. Ärade ledamöter av Sveriges riksdag, ärade gäster, konstnär Astrid Göransson, mina damer och herrar. Som riksdagens talman och ordförande i den parlamentariska kommitté som arbetat med riksdagens demokratijubileum vill jag hälsa er alla varmt välkomna hit till Sveriges riksdag och till första kammarsalen. Vi har samlats här idag för att vi senare i eftermiddag ska avtäcka ett konstverk på Riksplan som ska hylla de fem första kvinnorna som tog plats i riksdagen 1922. Kerstin Hesselgren, Agda Östlund, Nelly Tyring, Elisabeth Tam och Berta Velin kommer idag permanent att äras genom ett konstverk, en staty placerad på Riksplan framför Sveriges riksdags vackra huvudentré. Det känns speciellt att stå här idag. Den 17 december 2018 invigde jag riksdagens stora demokratijubileum, då från talarstolen i andra kammarsalen här på andra sidan hallen. Exakt 100 år tidigare hade riksdagen fattat det historiska principbeslutet om en stor rösträttsreform vars kärna var att också kvinnor skulle få rösta i riksdagsval och att man skulle riva de olika spärrar som fanns för möjlighet att delta. Alltså det stora genombrottet för vår demokrati. Äntligen hände det som så många modiga kvinnor och män under decennier hade arbetat för. Den allmänna och lika rösträtten innebar demokratins genombrott i Sverige. Och sedan den 17 december 2018 har vi alltså högtidlighållit 100-årsjubileet av demokratins seger i vårt land. Riksdagens demokratijubileum har bestått av många delar. Samtal om demokrati, invigningar av riksdagens vandringsutställning runt om i landet, en webbplats skolmaterial, skolbesök av ledamöter, en antologi om demokratins framtid och så förstås vår stora festföreställning den 10 januari i år där sången och dansen fick gestalta demokratins genombrott. Så vi har med riksdagens demokratijubileum velat engagera, väcka intresse och bidra med kunskap. Nu går jubileet mot sitt slut. Dagens invigning blir det sista större evenemang som vi genomför. Men bara för att vårt jubileum är till ända så får demokratiarbetet inte vara över. Det måste alltid fortsätta. Och i den meningen så är detta ett evigt projekt. Vi måste ständigt påminna oss om att demokratin inte får tas för given. Tillsammans delar vi ansvaret att vårda, värna och utveckla vår demokrati. Ett uppdrag som får sägas vara viktigare än någonsin i ljuset av Rysslands brutala krig i Ukraina. De kvinnliga ledamöterna som steg in i Sveriges riksdag gjorde avtryck i vår historia och genomförde viktiga samhällsförändringar. De drev frågor som ofta handlade om kvinnors och barns livsvillkor. Tidigare hade de ämnena fått alldeles för lite utrymme i den offentliga debatten och i maktens korridorer. Och jag är väldigt glad över att vi under vårt demokratijubileum har kunnat uppmärksamma deras intåg i riksdagen. Därför att deras värv och gärningar förtjänar att hyllas och lyftas fram. Kerstin Hesselgren, Agda Östlund, Nelly Tyring, Elisabeth Tam och Berta Velin gick i bräschen. De banade i sin tur vägen för andra. Kvinnors intåg och etablering i politiken har gjort vårt land så mycket bättre. När kvinnor tar plats sker en samhällsutveckling som gynnar alla. Det såg vi då och det har vi sett under de 100 år som följt därefter. Det är tillsammans som vi i demokratins namn kan fortsätta att utveckla vårt samhälle. Jag är glad över att demokratijubileet också avsätter permanenta avtryck här i riksdagshuset genom olika konstverk. Vi har tidigare invigt bysten av demokratins statsminister Nils Edén av en oljemålning som gestaltar de fem pionjärerna. Nu har turen kommit till en staty på Riksplan som därmed kommer att vara synlig och tillgänglig för alla
året runt, dygnet runt, som en ständig påminnelse om demokratins genombrott och de fem pionjärerna. Här i riksdagens första kammarsal väntar nu ett spännande program. Vår moderator Cecilia Dyringer ledsagar oss genom förmiddagen. Vi kommer att få lära känna pionjärerna och höra konstnären Astrid Göranssons tankar om sitt konstverk. Dessutom kommer vi att samtala om hur vi minns och hedrar demokratins förkämpar. Varmt välkomna till dagens seminarium längs demokratins minnesallé. Tack så mycket. I den här salen satt det inte sällan kvinnor under det tiden 1900-talet. Fast inte här nere, där satt det mycket herrar, utan de satt här uppe på åhörarläktarna. Och det var bland annat medlemmar i LKPR, Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt, som hade kommit hit för att lyssna på svaret på den frågan som ställdes om och om igen under de första decennierna av 1900-talet, den om kvinnans rösträtt. Och som en av medlemmarna beskrev det, så satt de där uppe och väntade med spänning, inte på om svaret skulle bli ja eller nej, utan i vilken form nejet skulle komma. Men i maj 1919 så hade någonting hänt och svaret blev inte nej, utan det blev ja. Kvinnorna välkomnades in i det politiska arbetet. I det första av två riksdagsbeslut som 1921 skulle ge kvinnor rösträtt och rätt att bli valbara och själva få representera i Sveriges riksdag. Så efter valet 1921 trädde fem kvinnor in i riksdagen som vi hörde nyss. Berta Velin, Agda Östlund, Nelly Tyring, Elisabeth Tam och Kerstin Hesselgren. Och den här dagen kommer att handla om dem. Vi kommer att inleda förmiddagen med ett samtal och lära känna de fem lite bättre. Vi kommer sedan att få höra Astrid Göransson och berätta om konstverket Kom som du är som invigs i eftermiddag. Och sen kommer vi avsluta med ett samtal som handlar om just minnesmärken och monument och demokratiarbete i konsten. Och det är lika bra att vi kör igång, därför att de vittra talare som vi har bjudit in, de har väldigt mycket att berätta. Så vi drar igång vårt första samtal direkt och hälsar välkomna Malin Arvidsson, som är historiker och lektor vid Tema Barn vid Linköpings universitet. Du arbetar med en biografi om Nelly Tyring. Stämmer. Anders Jonsson, som är författare i slutskedet av arbetet med en biografi om Kerstin Hesselgren. Och Sara Heyman som är medicinjournalist och författare till biografin om Berta Velin, den motvälliga feministen. Välkomna! Tack, tack. Vi kan väl börja prata lite om vilka de är. Vilka är de här kvinnorna som kliver in här 1922? Vi börjar hos dig, Malin. Nelly Tyring, vem är det? Ja, Nelly Tyring var ju en av det socialdemokratiska partiets huvudtalare inför valet 1921 i september. Och hon turnerade land och rike runt och hon räknade själv med att hon höll 312 möten inför valet. Det är inte lite. Det är inte lite. Ibland flera på samma dag. Hon var fotograf till yrket, bodde i Göteborg och hade suttit där i stadsfullmäktige sedan 1917. Men inför det här nyvalet så sålde hon sin ateljé just för att kunna ägna sig åt agitation på heltid. Och hon har beskrivits av andra som entusiasmerande, men hon var också uppfordrande. Hon sa att nu när kvinnor har fått rätt att rösta har man också en plikt att rösta och bilda sig en politisk uppfattning. Och folkbildningen var någonting hon brann för. Hon hade själv en ganska enkel bakgrund, hade ingen högre utbildning. Hon var uppvuxen i Mala utanför Hässleholm i Skåne. Men under hela livet så fortsatte hon att bilda sig själv genom läsning och radio och så vidare. Just det. Och hennes väg in i riksdagen, var den rak? Verkligen inte. Nej. Det var kvinnoklubben i Göteborg som förde fram henne som kandidat. Hon hade gått med i partiet 1914 i samband med första världskrigets utbrott. Och hon hade ett långt fredsengagemang med sig. Det var den här frågan som fick henne att gå in i partipolitiken. Och hon blev snabbt tongivande i kvinnoklubben, hon talade om kvinnors rösträtt och om fredsfrågan på deras möten och hade också erfarenhet från nykterhetsrörelsen för att tala offentligt. Men då inför valet 1921 så förde kvinnoklubben fram henne och hon blev satt som nummer 5 på listan i Göteborgs valkrets. Det betydde att hon skulle bara komma in i riksdagen om partiet gick framåt, för det satt redan 4 ledamöter framför henne. Men så var fallet och hon kom alltså in i andra kammaren. Mm, just det. Och
Nelly Thuring är ju din, kan man säga, och Kerstin Hesselgren och Bert Evelin. Men vi har ju också Agda Östlund och Elisabeth Tam. Och du kanske kan berätta lite om Agda Östlund också, som är också en socialdemokratisk. Ja, hon hade också en bakgrund i nykterhetsrörelsen. Hon var sömmerska, hade så småningom också en egen ateljé. Hon var också självlärd, hade folkskola i grunden, och hon kom ju in som en av de få som var faktiskt nominerade på valbar plats från Stockholm. Mm. Om vi fortsätter med andrakammardamerna, Sara Heyman, Bert Evelin, vem är det? Ja, Bert Evelin stack väl ut kanske mest av de här fem kvinnorna, får man ändå säga. Dels om man ska ta några yttre attribut så hade hon kort hår, vilket ju idag inte är så mycket att lyfta på ögonbrynen åt, men det var hon helt ensam om 1922. Mm. Hon är också, många som de som har berättat som minns också hennes mörka röst. Som ska ha varit väldigt imponerande. Det kan vara bra att ha när man sitter i riksdagen. Det kan det säkert vara, och hon använder den mycket väl, vad det verkar. Men hennes bakgrund var ju som sjuksköterska. Och hon hade grundat och lett i många år Svensk sjuksköterskeförening, som ju blev Sveriges stora och enda nationella organisation för sjuksköterskor. Hon var också redan en erfaren lokalpolitiker. Hon kom in i Stockholms stadsfullmäktige 1912 för ett parti som vid den tiden inte tillät kvinnliga medlemmar, nämligen Högerpartiet. Den reformen gjordes inom partiet, jag tror 1913. Så hon representerade alltså ett parti som inte tillät henne själv att bli medlem. Och det var väl lite det som gjorde att hon kom in i riksdagen, kan man tänka sig. För det var det som utmärker henne allra mest i den här kvintetten, kan man väl säga. Det var ju faktiskt att hon inte deltog i rösträttsrörelsen. Just det. Och det var hon väldigt tydlig med att hon inte gjorde. Så man kan väl sammanfatta henne som en väldigt motsägelsefull person. Mycket radikal på vissa sätt. Dels rena sakfrågor som hon drev, men också hur hon levde. Hon gifte sig heller aldrig och levde hela sitt liv med en annan kvinna, vilket i och för sig inte var alldeles ovanligt för sjuksköterskor. Men hon var också oerhört konservativ. Jag vet inte om jag sa att hon var konservativ först. Hon var alltså konservativ och radikal på samma gång. På ett, om man följer hennes resonemang på ett ganska logiskt sätt, trots allt. Ja. Spännande. Vi återkommer lite till henne som politiker och vad hon driver för frågor. Anders, Kerstin Hesselgren då, Kerstin den första. Vem är hon? Född 1872 i Hofors, där hennes far både var bruksläkare och provinsialläkare. Kerstin ville själv bli läkare, men på grund av hälsoproblem så blev det inte så. Så att hon hade period från att hon lämnade flickpensionen i Schweiz på 1890-talet, en period av drygt 10 år. Av olycka. Hon visste inte vad hon skulle bli. Hon har avbröt utbildningar. Hon hade hälsoproblem. Hon hade en religiös kris. Men omkring år 1900 så fann hon sin roll och blev hennes mission både i politiken och i yrkeslivet, nämligen som hälsovårdsapostel. Hon skulle hjälpa framförallt kvinnor i arbetarklassen att förebygga ohälsa genom vad de åt, hur de bodde, hur arbetslivet såg ut och deras levnadsförhållanden. Och det var detta hon var besjälad av. Hon är den av de här fem kvinnorna som har minst av partipolitisk och kommunalpolitisk erfarenhet. Hon gick med i Liberala 1910 och kandiderade till stadsfullmäktige i Stockholm, men blev inte invald. Hennes enda partipolitiska uppdrag som jag funnit utanför riksdagen var att hon var revisorsuppleant för Liberalerna i Norrmalm i Stockholm. Så det visar ju att man ska inte underskatta uppdraget som revisorsuppleant, men det finns alltså inga andra partipolitiska uppdrag i hennes fall. Men hon var som yrkesinspektris den enda kvinnan under från 1913 till 25 som hade en högre statlig tjänst och blev väldigt känd. Hon satt i ILO, Förenta Nationernas förbund, så hon hade breda internationella erfarenheter, goda språkkunskaper, breda föreningsengagemang, men inte partipolitisk bakgrund egentligen då hon blev invald. Just det. Och Kerstin Hesselgren sitter ju i första kammaren. Just det. Hon vet själv inte om att hon har blivit invald. Nej, hon kandiderar för Liberalerna i Stockholm. Det står på en chanslös plats, men det är inte sant. Hon står på tredje plats, Liberalerna hade 2 mandat. Så att, hade man ökat hade hon kommit in.
Detta visste man om i Göteborg, där statsfullmäktige hade val innan, till första kammaren innan andra kammarvalet hade ägt rum i Stockholm. Och där var det en liberal som kom på att om Socialdemokraterna och Liberalerna gick samman så skulle det bli lottdragning om det femte första kammarmandatet i Göteborg. Mm. Och hon vann den lotten. Just det. Men alltså, det visste hon inte om förrän hon läste det i tidningen på morgonen efter att hon var invald. Hon kandiderade fortfarande till andra kammaren och hade kunnat välja, men hon blev inte invald i andra kammaren. Det är också ett sätt att få veta att man har blivit riksdagsledamot. Men man ska komma ihåg att de visste i Göteborg att de kandiderade i Stockholm, annars hade man inte satt upp henne. Sen var det tur, därför att fram till 30-talet så fanns det en gräns för inkomst och förmögenhet för att bli invald i första kammaren. Mm. Och Agda Östlund eller Tyring skulle jag gissa inte var valbara till första kammaren. Jag vet inte hur deras inkomstförhållanden såg ut 1921. Men som halvhög statstjänsteman så var hon också valbar. Men det visste man nog inte riktigt säkert när man satt upp henne på valsedeln i Göteborg. Nej. Lite tur också. Och Elisabeth Tam, hon är ju också, vi har socialdemokratiska kvinnor, vi har en högerkvinna och sen har vi då Kerstin Hesselgren som är frisinnad och sen har vi då Elisabeth Tam som också är liberal eller väljs på liberal plats i andra kammaren. Kan vi säga något kort om Elisabeth Tam? Hon är den yngsta av de fem och den mest välbärgade, född 1880 på Fågelsta gods norr om Katrineholm. Och då hennes pappa dör så tar hon över 1905 som förvaltar av ett stort gods. Och hon vill liksom sin far komma in i kommunalpolitiken och det var ju graderad rösträtt så att hon blir kommunalpolitiker, inte som en kvinnosakskvinna utan hon vill liksom sina manliga godsägarkollegor styra kommunen. Mm. Och sen då det är landstingsval måste man vara med i ett parti och då går hon med i Liberalerna. Hon var egentligen mer konservativ men hon behövde stå på en partilista och sen befinner hon att det var nog rätt att hamna i Liberalerna i alla fall. Och 1921 så vill hon komma in i riksdagen också men hamnar på tredje plats där de två första är valbara som ställer upp med en spränglista och blir invald. Mm. Och vad är en spränglista? Det är en alternativ. Alltså man sätter, och det är inte tillåtet längre, men då kunde man ta vilken partibeteckning som helst och sätta upp vilka namn som helst. Mm. Så den var inte auktoriserad av Liberalerna i Sörmland, men det var alltså fullt tillåtet. Och hon slog alltså ut den andra namnet på den officiella listan. Just det. Precis, och vi kanske framförallt känner Elisabeth Tam från den medborgarskolan på Fågelsta. Hon satt ju bara tre år i riksdagen, ja, var det sista året var sjuk. Så hennes stora insats är som godsägare att medborgarskola. Och framförallt det här godset blev en tillgång för kvinnor och kvinnorörelse. Då Elin Wägner hade kris efter en skilsmässa fick hon bo där. Då Emilia Fogelsjö var sjuk fick hon bo där. Och massa organisationer hade konferenser där. Så det var som godsägare som hon var nyckeln i ett stort kvinnligt nätverk. En sorts hubb för den tidens feminism kanske. Mm. Och 1922 så stiger de ju in här då. Rent fysiskt gör entré här i riksdagen. Det är ju en mansdominerad samling på den här tiden. Det är 380 ledamöter i första och andra kammaren. Och de är fem. Så det är ungefär 1%. Sara, Berta Welin kliver ju in här i första kammaren, eller andra kammaren, på plats för Högerpartiet. Och du berättade där, de har inte tillåtit kvinnliga medlemmar tidigare. Det är ju ett parti som inte har stått bakom den kvinnliga rösträtten. Hur navigerar hon i en sån miljö? Ja, det verkar som att hon navigerar väldigt skickligt i den här miljön som man kan tänka sig skulle kunna vara något av ett minfält med partivännerna som in i det sista har varit motståndare till att hon ska befinna sig i riksdagen. En strategi, hon använder mycket humor och en strategi hon har som jag märkt när jag läst hennes tal och så, det är att hon ofta påpekar hur välkomnad hon har blivit och hur väl bemött hon är av sina partikamrater. Just det, då kan de inte sluta vara så trevliga. Nej, precis. Det kanske är lite svårt då att bli otrevlig om man hör att alla är så trevliga. Men hon är också väldigt respekterad redan som en politiker i Stockholm. Och hon känner också flera av riksdagsledamöterna som också kommer från Stockholm. Och hon är också väldigt respekterad för sina kunskaper inom sjukvård bland annat. Men hon gör också, hon bildar allianser kors och tvärs. Hon är något av en ensamseglare i riksdagen. Hon står med på många partimotioner och hon identifierar sig väldigt mycket som högerpolitiker och högerpartist. Men hon samarbetar ju med de andra kvinnorna, vilket jag tror vi kommer in på snart. Och hon går också tillsammans med alla möjliga andra partimedlemmar, alltså personer från andra partier, i olika enskilda motioner. Sakfrågorna är alltid i fokus för Berta Welin kan man säga. Precis, och vilka sakfrågor driver kvinnorna i andra kammaren?
Vi hakar på dig, Malin. Vad har vi för frågor hos Nelly Tyring och Agda Östlund? Ja, men till att börja med så var de ju nykterister. Ja, precis. Är det en typisk kvinnofråga vid den här tiden? Ja. Ja, det kan man väl säga. Mm. Det fanns ju såklart många män som var med i nykterhetsrörelsen också. Men det blev ju en kvinnofråga i och med den här förbudsomröstningen, precis, som skulle hållas. Och man debatterade ju då. Och det var faktiskt Nelly Tyrings jungfrutal handlade om att hon var motståndare mot att dela upp röstsedlarna i omröstningen om ett totalförbud mot alkohol i kvinnor och män med en stämpel. Så hon argumenterade väldigt kraftfullt mot en sån uppdelning och sa att nu när vi väl har vunnit rösträtten efter lång kamp så skulle det vara att urholka den, att på det sättet dela upp mäns och kvinnors röster och urholka rösternas värde om de kom för kvinnor då, som man misstänkte. Just det. Så det är en fråga som man driver här i riksdagen. Det är en het potatis här inför 1922s omröstning. Och de går samman, Agda Östlund och Nelly Tyring, men enas också över partigränserna då med andra kvinnor i specifika frågor. Ja, det växlade kan man säga. Det som jag vill lyfta fram när det gäller Agda Östlund och Nelly Tyring är ju att de har ett klassperspektiv på kvinnofrågorna. Mm. Och inte minst när det gällde då till exempel villkoren för ensamstående mödrar, så krävde de ekonomiskt stöd till sådana mödrar inför att man gjorde om barnavårdslagen 1924. Snarare än då att deras barn skulle omhändertas och placeras i fosterhem, så menade de låt mödrarna ha barnen hemma och stöd dem ekonomiskt. Mm. Så det var en fråga där de gick tillsammans med manliga socialdemokrater. Mm. Men sen så samarbetade de ju också med andra kvinnor i riksdagen när det gällde barnmorskornas arbetsvillkor. Och det är kanske lite Berta Villins, eller Saras då, nu, Fridan, hjärtefråga. Ja, men precis. Barnmorskefrågan har ju blivit lite känd, kan man nästan säga, som en av de stora frågorna som kvinnorna drev under riksdagens första år. Men tyvärr så, det låter ju lite som att många tänker sig att det var ett sätt att, så att säga, föra kampen framåt. Men i själva verket så var det ju en försvarslinje man fick ställa upp. För det som det handlade om, det var att statsutskottet ville försämra villkoren för barnmorskor som redan var tämligen usla. Så då gick kvinnorna samman för att helt enkelt försöka sätta hårt mot hårt, vilket också regeringens proposition var också, att behålla villkoren som de såg ut. Det handlade om ett bidrag till barnmorskor. Eftersom att deras löner var så otroligt låga så fick de ett bidrag för att kompensera upp lite. Så det handlade om att helt enkelt behålla bidraget på den nivå som det låg. Och det blev många turer. Det var ju tvåkammarriksdag, så det blev många turer hit och dit. Men till slut så vann, så att säga, kvinnornas linje, som ju även var regeringens. Nämligen att bibehålla nivåerna som de var. Så att de fick lägga ganska mycket krut på att bara bibehålla status quo, kan man säga, till en början. Mm, just det. Vi kan ju återkomma till det lite, vilka möjligheter man har att, liksom att driva påverkansarbete när man är en sån liten klick i en så stor samling. I första kan man då säga Kerstin Hesselgren ensam kvinna. Hur tar hon sig fram där? Ja, det finns ju en känd berättelse att då talmannen Hugo Hamilton fortsatte att säga mina herrar, de öppnade överläggningarna för att det bara en kvinna som var onödigt. Det ger en liten felaktig bild av hur hon behandlades här. Alltså första kammaren var mera konservativ och dominerades av mer av äldre herrar. Fast ingen annan kvinna, ingen arbetare. Men de var ju gentlemän. De här överklassherrarna visste man behandlade en dam. Så hon fick gå i första ledet och man gick till slottet vid första öppnandet, därför att en dam behandlar man väl. Så att män som var elakare mot Elisabeth Tam i andra kammaren, därför att där var debatterna mer vilda. Men hon fann sig till rätta och behandlade Trides här. Hon passade utmärkt i parlamentet. Framförallt ville hon ju driva hälsovårdsfrågorna och gjorde detta, men eftersom hon var ensam kvinna så kom hon att delta i många debatter och säga mig att eftersom jag är ensam kvinna här så vill jag ta ett ord. Alltså, hade hon suttit i andra kammaren så hade hon nog avstått från en del kvinnorättsdebatter därför att då hade andra skött det. Men hon kom att bli väldigt drivande. Och sen vill jag säga, under 30- och 40-talet, hon satt ju till 44, så var hon väldigt engagerad i den här radikaldemokratiska gruppen av en del socialdemokrater och liberaler som var för generös flyktingpolitik, försvarade yttrande
yttrandefriheten motsatte sig en del av regeringens eftergiftspolitik. Så att hon var väldigt viktig medlem i tisdagsrörelsen, alltså i den här gruppen av antinazister tidigt från 30-talet och ända till slutet, och kämpade för internationellt samförstånd, flyktingar och fred. Så det var en, och mot militarisering. Hon ville inte utbilda, regeringen föreslog att man skulle utbilda läroverkspojkar i vapenexercis. Det motsatte hon sig. Hon ville behålla de generösa reglerna till vapenfri tjänst. Så att hon var emot att militarisera hela samhället under kriget, även om hon inte ifrågasatte försvarsupprustningen. Just det. Och fredsfrågan är ju också en sån fråga som brukar läggas på kvinnobordet. Att man ser att det är som en av kvinnofrågorna. Har kvinnorna möjlighet att samverka över kammargränserna? Finns det något samarbete mellan de fem här i riksdagen? De lägger ju, man måste ju alltid motionera separat. Alltså, men det läggs ju likalydande motioner ibland av alla kvinnor eller flera kvinnor eller ibland med män. Och de bildade ju nätverk. Kerstin blev lite grann central eftersom hon satt längst. Hon var ju ett socialt geni. Det är ett problem jag skriver i biografi om Kerstin, att alla tyckte om henne. Det finns bara ett exempel på att hon grälade med någon, och det var Alexandra Kollontaj, alltså Stalins sändebud. Jag tycker, om man går igenom politiken i 50 år och bara oense med en, nämligen med Stalins ombud, så är det rätt väl valt av Fidel. Det är ändå något. Det har något ändå, kan man säga. Håller du med, Malin Arvidsson? Ja, de fick ju ett eget rum. Ja, precis. Och det var ju någonting som Nelly Thuring faktiskt ironiserade lite över. Hon skrev en krönika, eller flera artiklar egentligen, om hur det var att vara kvinna i riksdagen. För det var ju någonting man frågade det också i samtiden. Hur var det nu för de första fem? Och då sa hon att ett eget rum hade väl inte behövts. Vi har ju samma tillgång till lokalerna som alla andra. Om tanken var att skydda eller om det var ett sätt att underlätta samarbete, det vågar jag inte säga. Men, vet du något om hur det här rummet användes? Blev det ett sammanträdesrum eller hade man... Jag vet, det första var bara en tillfällig skrubb. Alltså man satt upp en pappskylt litet på dörren. Och det var, jag har förstått, för det är ingen som vet riktigt var det låg. Men sen blev det vid en ombyggnad något decennium senare ett riktigt rum. Och där samlades många kvinnoorganisationer till möten tillsammans med dem. Så de förfogade över detta. Jag tror att det var nog en klok tanke. Man hade ju inte egna rum. Någon ledde mot att det fanns något ställe där de kunde gå fria från den manliga blicken. Så att jag tror att det var klokt att det fanns ett speciellt rum som männen inte hade tillträde till i en miljö som nästan var helt mansdominerad. Jag tror att Nelly Thurings kommentar var ju mycket i relation till att de hela tiden fick frågan, hur är det nu att vara här? Och både hon och Agda Östlund skrev ju då texter som berättade om den här, att ha den här blicken på sig. Och använde humor som vapen, som ett sånt svar. Men hur var det då? De sa att vi är ödmjuka inför uppgiften, men framförallt är det mycket arbete. Nu väntar luntorna att läsa in sig. Det tror jag att kanske en del i salen här kan känna igen sig i. Just det. Ja. Man kan säga, Kerstin, intressant. Alltså hon uppfattade att hon ofta kunde frågorna tillräckligt bra gentemot kontrakterna, men hon visste att många män uppfattar henne som underlägsen därför hon var kvinna. Så hon utnyttjade lite alltså ironiskt och lite sarkastiskt. Alltså om man har en underordnad position så kan man vara lite fräckare, lite skämta med de här gubbarna. Hade en man sagt det mot henne så hade det varit en manlig härskarteknik. Men hon utnyttjade faktum att hon betraktades som underlägsen. Då kunde hon lite ironiskt och spefullt ibland väldigt skickligt avfärda de mest obegåvade kararna. Men har en annan position. Ja. Sen kanske vi ska lägga till också att de blev ju ganska hårt ansatta i medierna. Ja. Inte minst efter den här särskillnadsdebatten när det gällde rösterna till folkomröstningen 1922. Då blev de ju alla kvinnorna porträtterade som hönor i en skämtteckning. Just det. Och det säger ju någonting om tonen i medierna. Och det beklagar de sig över. Kan jag lägga till där bara att det fanns ju ett initiativ som hette Svenska kvinnors medborgarförbund som togs av en rösträttskämpe, Ann-Margret Holmgren, som handlade om att när kvinnorna fick plats i riksdagen så skulle man bilda en partiöverskridande förening för att stötta kvinnorna så att de inte bara skulle bli tystade av den manliga majoriteten. Men det här initiativet tog ju Berta Velin som en ren skymf. Hon fräste som en katt i flera debattartiklar mot det här förslaget och initiativet. För hon menade att nu när kvinnorna väl hade kommit in i riksdagen så var det i partiväsendet man skulle verka och inte i något partineutralt kvinnozon som hon inte alls ville befinna sig i. Så att, men däremot så åt de ju, berättas det att de åt lunch tillsammans, kvinnorna. Och det här, jag tror det kallades för skrivrum,
som de satt i. Mm. Så att det var nog en ganska vänskaplig stämning de fem emellan. Mm. Kunde intryck. Kanske hämta kraft hos varandra. Men Sara, om vi tänker att typiska, som anses vara typiska kvinnofrågor är frågor om omsorg, fred, nykterhet. Hur skulle man kunna beskriva tidens feminism? Vad utmärker den här tidiga 1900-talets feminism? Ja, men det är väl de frågorna som som de andra kvinnorna drev hårdast i riksdagen. Mm. Nykterhetsfrågan, så de sociala frågorna. För Berta Velins del så var det ju väldigt mycket sjuksköterskevillkoren, men också villkoren för läkare, alltså sjukvården i stort. Mm. Sjukvårdens alla professioner, så att säga. Berta Velin själv drev ju hennes strategi, det var att engagera sig väldigt brett. Hon sa till och med i intervjuer att jag tror att om vi kvinnor engagerar oss i alla frågor så kommer vi så småningom att kunna verka på alla områden. Mm. Så hon var ju engagerad i försvars, till skillnad då från fredsfrågan som var också en väldigt tydlig kvinnofråga, så var ju hon väldigt en stor vän av försvaret och upprustning. Men också näringsliv, jordbruk. Mm. Angår inte dessa ämnen också kvinnor, var hennes svar när hon mötte liksom frågande reaktioner på att hon som kvinna engagerade sig på alla de här ställena. Just det. Och hon menade också att kvinnor behövs i politiken just för att de är kvinnor. Just det. Hon hade ett väldigt tydligt behovsperspektiv, kan man säga. Det här rättviseperspektivet, varför kvinnor skulle få rösträtt, det var ju inte hennes bag, så att säga. Men däremot så menade hon ju att kvinnor faktiskt verkligen behövdes, eftersom att deras kompetens verkligen var nödvändig att ha med. Och vad är de bättre på än män då, kvinnor? Ja, dels så var det ju ren kunskap då inom sjukvård bland annat, om vård och omsorg. Men hon ansåg också, och det var ju inte ensam om, att kvinnor höll lite bättre i de gemensamma medlen, i skattepengar, slösade mindre. Det togs lite mer klokare beslut. Men det var ju kanske framför allt för Berta Velins del, alltså all den kunskap som så att säga sjuksköterskor satt på i olika sammanhang där de behövdes. Hon drev ju också väldigt hårt att kvinnor skulle ta plats i olika styrelser innan då man fick ta plats i riksdagen. Och allt ifrån sjukhusstyrelser till fängelser, olika typer av anstalter, institutioner, barnhem, där hon menade att kvinnors kunskap och kompetens verkligen behövdes. Mm. Och där de också utgjorde majoriteten av de som arbetade och därför behövde representeras. Mm. Just. Om vi kikar lite på hur de sitter ju lite olika lång tid i riksdagen. Deras politiska karriärer ser olika ut. Om vi kikar på vad de lämnar efter sig. Elisabeth Tam sitter ju en mandatperiod, Anders, och sen så jobbar ju hon med den kvinnliga medborgarskolan på Fågelsta. Men Kerstin Hesselgren har ju en lång karriär som politiker. Hur kan vi minnas Kerstin Hesselgren? Alltså, både som yrkesinspektris, som var det då från 1913 till 1934, så alla de efterkommande i hennes position ända fram till 1976 var formad av Kerstin. Så att hon är hela det som blev så den sociala delen av Yrkesinspektionen och Arbetsmiljöverket, så levde hennes ända fram till 76. I Folkpartiet så var det väldigt få kvinnor. Genombrottet kom 48, och påtagligt många av de riksdagskvinnor som satt från 48 ända in på 70-talet, de var skolkökslärarinnor eller yrkesinspektriser eller hade jobbat med henne. Starkt präglade. De första generationens framträdande socialdemokratiska kvinnor, Alva Myrdal, Karin Kock, Ulla Lindström, de hade också jobbat med Kerstin Hesselgren. Så att det fanns ett personligt band mellan Kerstin inom politiken, framförallt Folkpartiet och Socialdemokraterna, under hela första kammarriksdagens tid. Så att hon hade ett decennielångt inflytande på det rent personliga planet faktiskt ända in på 70-talet. Just det. Och Nelly Tyring sitter inte heller så lång tid i riksdagen. Agda Östlund däremot har en lite längre karriär. Vad lämnar de första socialdemokratiska riksdagsledamöterna som är kvinnor efter sig? Ja, precis. Nelly Tyring satt i två mandatperioder, och inför valet 1928 så avböjde hon kandidatur. Då hade hon flyttat till Enskede här utanför Stockholm och kände att hon inte hade samma band till Göteborg längre. Nej. De båda var ju viktiga i att bygga upp det socialdemokratiska kvinnoförbundet. Och man ser väldigt tydligt att de var som en länk mellan kvinnoförbundet och riksdagen. Och alla de frågor som kom upp genom den breda organiseringen.
Och en fråga kan man väl nämna där, abortfrågan som ju Agda Östlund drev långt fram i tiden. Och hon satt ju i riksdagen till 1940. Just det. Ja, och när det gäller Nelly Tyring så kan man väl säga att hon var ju före sin tid på många sätt. En av frågorna som hon drev här i riksdagen var att man skulle införa undervisning i engelska på seminarierna för lärare. För att man i förlängningen skulle kunna ha undervisning i engelska i skolan. Varför är det viktigt? Jo, för att man måste ha ett världsspråk om man ska kunna ha en folklig internationalism. Så det var ytterligare ett uttryck för hennes fredsengagemang. Just det. Och hon sa när hon kom in i riksdagen att i själ och hjärta är jag internationalist. Så att det kan man säga att hon drev i flera motioner. Mm. Framsynt, engelskan. Det gick ju inte igenom då. Nej, men se var vi är idag. Ja. Och Berta Velin, vår motvilliga feminist. Ser vi något spår av henne idag? Ja, men hon var också före sin tid på flera sätt. Hon drev till exempel särbeskattning, också utan framgång. Men i flera motioner, något som ju blev en feministisk reform långt senare. Och rattonykterhet, lag mot rattonykterhet till exempel, är också något som vi tar för givet nu, men som man inte gjorde då. Men hon var ju också en viktig person i att hon var med och grundade Moderata kvinnoförbundet. Och Högerpartiet hade väldigt, lite olika kvinnoorganisationer och kvinnokonstellationer i och med den här lite tveksamma inställningen till kvinnors deltagande i politiken, så blev det alla möjliga typer av organisationer. Men Berta Velin spelade en viktig roll i de här olika typer. Så att hon är ju verkligen för högerkvinnor en viktig föregångare, så att säga. Just det. Men i övrigt så kan man väl säga att hennes engagemang för sjukvården återigen har lämnat avtryck. Och kanske också synen på sjuksköterskor som inte är alldeles lyckad kanske. Nej. Om man ska se i möjligheten att slåss för högre löner och så vidare. För där hade Berta Velin en väldigt konservativ inställning i att yrket egentligen inte var ett yrke utan ett kall. Just det. Så den biten finns också. Ett arv i moll lite mer, kan man säga kanske. Ja, ett intressant arv kan Just det, man kan ta på linjen. Jag tänker att Malin, du ska få sista ordet här. Du ska få avrunda vårt samtal med ett citat. Ja, precis. Jo, men i slutet av första mandatperioden här i andra kammaren så fick Nelly Tyring och andra kvinnor frågan om hur har det nu varit att vara först ut? Och vad har det betytt? Och då sa hon så här: vi är för få kvinnor här ännu för att egentligen betyda någonting alls. Men vi är i alla fall här och vår uppgift är att bryta mark och bereda väg för dem som ska komma efter oss. Och vi får vänja männen vid att se kvinnor här. Det är allt sammans och de är snart vana. Så. Tack så mycket för det. Och de är ju vana nu. Nu har vi ju närmast i alla fall en jämställd fördelning i riksdagen av män och kvinnor. Tusen tack för att jag fick prata med er här idag om det här. Malin Arvidsson, Anders Jonsson och Sara Heyman. Tack för att vi fick komma. I eftermiddag får nu Stockholm och Sverige ett nytt offentligt konstverk, Kom som du är, där bland annat de fem riksdagspionjärerna får ta plats. Verket är en gestaltning i tre delar och konstnären är Astrid Göransson, som vi nu ska få höra berätta lite om processen och arbetet med konstverket. Välkommen. Fint att få vara med här. Jag tänkte faktiskt visa lite bilder och så, vi gör så här. Och så är jag själv speaker till dem. Och då vill jag att ni tittar där. Ja, jag vill berätta om Kom som du är. Det består av tre delar. Här kommer nu 40 bilder och en liten film som visar det praktiska arbetet. Det var så att för ett år sedan så fick jag förtroendet att skissa på en idé. Och det var en glädje att få skissa. Vad är det här för en plats? Vad behövs här? Vem är här? Vad finns det för historia här? Då och nu. Och hur ska jag ta mig an detta? Jag får en lite närmare bara.
Så. Ja. Jag funderade på min mor som 19-åring i början av 30-talet. Säkerligen så promenerade hon här över Riksplan. Mor, hon arbetade som jungfru i ett operasångarhem i Storängen och fick ofta följa med till operan. Hon beskriver i sina brev hem Stockholm är som ett drömland i belysning. Hon berättar om hur hon sköter nästan allt alldeles själv i Storängen. Det går så lätt. Jag har ju agaspisen till hjälp. Och del två, det är i det här monumentet kan man säga. Det är boken. Jag blir också nyfiken nu på hur är det att ha omsorg om demokratin. Speciellt lokalvårdare, skyddsvakter och andra som ser till att riksdagsledamöterna smidigt kan utföra sitt arbete. Det vill säga omsorgen om oss alla. Med hjälp från Jarmo så får jag kontakt för en pratstund med många inom förvaltningen som arbetar med service. Det var fantastiskt roliga möten. De får en ganska knepig uppgift av mig att beskriva sin dagliga runda i teckning, helt utan ord. Som ett tack så tecknar jag deras porträtt från foton som David tagit. Ett konstnärligt samarbete som nu har blivit den här lilla boken som man kan få sen på Riksplan. Ja, personliga berättelser och porträtt hänför mig. Nu tänkte jag att du skulle läsa och så kör vi de här porträttteckningarna som jag gjorde i våras. David, han läser det som fångade mig med våra pratstunder. Den är lite vacker denna. Nej. Alla de här porträtten finns ju nu i olika hem runt Stockholm. Jag var där. Rörigt blir fint. Kammarskydd. Nu håller han på att singla ihop. Vi torkar alla touchytor varje dag. Vi är vår egen bubbla. Jag ser saker som inte andra ser. Vi är hälsosamt paranoida. Det ska fungera för alla. Vi går sist. Den förberedde överlever. Nedprioriterar sig själv. Vi ser er. Ni ser inte oss. När det inte är som det ska vara måste vi åtgärda det. Jag är riksdagens mamma. Kul att vara bakom kulisserna. Roligare än att vara parkeringsvakt. Att göra vad folk förväntar sig och lite till. In i en god cirkel. Jag jobbar ur patientens synvinkel. Patienten Sverige. Vad behövs nu? Hör om man lyssnar. Reality på jobbet. Ibland måste det bli svårt för att det ska bli bättre. Vi är som en diversehandel. Se runt hörnet. Puttra på. Hur vill du ha det? Jag vet att du är vänlig, men du behöver inte vara det hela tiden. Nära att böla. Du, min stol är trasig. Hissa flaggan. Vad ska jag inte titta på? Det eskalerar. När jag är i plenisalen tänker jag på att min lägenhet är mindre än den stora väven som hänger bakom talmannens bord. Allt vi säger är valt. Jag hade först tänkt bli undersköterska. Jag använde mig av min sårbarhet. Minnet av den goda gärningen. Jag är redan i händelsen som inte har hänt. Bevara det friska friskt. Tala sanning. Låst är inte låst. Tack ska du ha. Ekot frågade mig häromdagen vad som har varit det mest spännande i arbetet med monumentet. Och det vet jag. Det var att gå till brevlådan hemma på Söderåsen i Maglaby och hoppas på brev från Stockholm. Och ni kan tro 40 stycken otroligt ömsinta, intressanta och seriösa teckningar har jag fått i brev. Och
här är Saris dagliga runda. Ni ser säkert var. Man kan säga att det är en abstrakt möjlighet till reflektion. De här teckningarna. Ja, nu är det del två. Och det är stigen som slingrar sig över gräset genom asfalten under lindarna och till riksdagens trappa, demokratins stig. Och det här är en modell som vi hade med i skissförslaget. Jag tänkte du kan läsa den dikten Stigen, Ingrid Sjöstrands. Ja, alltså 1976, och det var några år också tidigare, så var det poesi i gamla riksdagshuset. Då satt halvtid. Riksdagen på ett... Ja, ursäkta mig. Så, 1976 så anordnades det poesi i gamla riksdagshuset. Då var det poeter som samlades här och läste, och en av dem var Ingrid Sjöstrand. Och hon läste den här dikten. På stigar går man aldrig riktigt ensam. Fötterna har sällskap med alla steg som stigit stigen fram. Ja, i förra veckan nådde vi fram. Och ja, nu är det del tre och jag vill verkligen hedra de fem pionjärerna. Vid mitt första besök in i huset så fick jag se Carl Fredrik von Bredas målning som föreställer friherre Claes Flemming. Och i fonden så var det en skulptur som bär en skulptur. Det är något som fattas i riksdagshuset. Hur ska de fem pionjärerna komma in? Den 10 januari 1922 tog de sin plats i riksdagen. Och nu, 100 år senare, är de på väg in igen, avporträtterade på en scen framburen av två unga kvinnor från vår tid. Berättelsen och porträttet. Ja, på 60-talet som liten tittade jag noga på veckotidningens kvinnor, klippte ut och ritade av. Det blev många fina damer. Och förra sommaren så fick jag nöjet att lära känna de här fem och få titta på dem på en massa olika foton. Kerstin, Berta, Nelly, Agda och Elisabeth. Nu känns de som mina släktingar också. Ja, och så är det 3D här. Börja om och om igen. Lägga på lera tills det blir likt. När blir det likt? Vad är likhet? Skära bort och börja om. Ibland har jag haft många modeller. Ibland använde jag levande modell. Många. Min hund vägrade att gestalta Elisabeths rottweiler. Ni får se hur det blev sen. Ja. Ja, hur högt och hur lågt ska ett monument vara? Viktigt är att få kontakt med våra fem. Och angeläget att det tar för sig och banar väg över riksplan. Så det måste också vara högt. Svetsa, armering, ut efter. Jo, men du var där. Nej. Svetsa, armering. Tar vi det igen. Ut efter skissmodellen, ni ser på höger. Bygga med frigolit och fogskum. Lera, nu. Lera, nu börjar det likna något, så här lerleverantören till mig när jag ringer och när jag hämtar 600 kilo lera vid lertaget i Starby, en mil från min ateljé. Titta. Titta nära och titta på långt håll. Steget är viktigt. Steget. Just justering av armering sker här. Operation nödvändig. Och här är pionjärernas scengolv som byggs av brädor. Ja, och i december fick jag besök. Jag har haft mycket besök i ateljén med grannar och så. Men då fick jag besök från Stockholm och det är fint att få låna många ögon när man
håller på med sånt här arbete. Hur ska megafonen placeras? Förklädet, det är en viktig detalj. Hur många av er kan göra rosetten där bak? Jag var väldigt fascinerad av det med morna, att hon kunde det utan att se. Mm. Här hålla leran lagom fuktig när man modellerar trasor och blomspruta. Inga lersprickor. I slutet av januari kommer Mikael från gjuteriet i Berlin och tar form på leran, sprutar på silikon. 16 lager silikon och därefter en gipskappa som stöttar upp silikonformen. Silikonformen krängs av 58 formdelar blir 17 gjutformar, väl utmärkta. Och nu på gjuteriet i Berlin. Alla 17 delarna är gjutna i vax nu. Nu kan uttryck ändras och för Agdas blick måste korrigeras. Här får Nelly vaxkanaler för att brons ska kunna rinna in och luften komma ut. Vaxformen fylls i med en blandning av gips och schamott. Flera kanaler för brons monteras, som ni ser. Och det är när det görs ytterligare en form runt vaxen. Vaxen smält sen ut under en vecka i en ugn 600 grader. Och i den formen hälls bronsen i. Här gipsschamottform hackas bort och framträder bronsen. Alla formdelar ska svetsas ihop. Agda står här på sin trådrulle. Hon har mycket gjutskägg att ciselera bort. Här är scengolvet och det här är ju färdigciselerat. Och ett ben som också är färdigciselerat. Färdigt för svetsning och svetsa ihop de här delarna nu. Och nu är det dags för patinering. Bronsen värms upp med en brännare och syran penslas på. Och allt värms igen. Hur grön ska den vara? Med tiden kommer den att bli ännu grönare och grönare. Se på grannen, solsångaren av Carl Milles. Ja, och full action i Berlin. Två patinerare, två kuratorer från Statens konstråd. En konstnär och en fotograf som inte syns. Och det är David, och då måste jag ju faktiskt säga att han fyller 65 år idag. Och att han är faktiskt den bästa assistent man kan tänka sig. Alltså, det säger jag verkligen, så jag vet. Och nu så vill jag bara säga att om några timmar så ska vi gå ut och avtäcka skulpturen i brons. Klappa våra pionjärer på kinden, vandra på stigen och sprätta boken. Tack så mycket. Tack så mycket, Astrid. Och tack, David Skog. Tack. Det ska bli en fröjd att få se skulpturen avtäckas. Kom som du är blir ju en i den stora familjen av offentliga konstverk i Sverige som står med fötterna i historisk mylla. Och konst och minnesmärken som lyfter fram historia, händelser, personer, processer är ett sätt att både skapa och bearbeta ett kollektivt minne. Och det ska vi prata om i vårt nästa samtal tillsammans med våra nästa gäster som är på väg upp här på scen. De ska bara få lite någonting att fukta strupen med. Ett glas vatten alltså. Sådär. Välkomna. Framför oss har vi nu Patrik Amselem som är direktör för Statens konstråd och filosofie doktor i konst och arkitekturhistoria. Johanna Mannegren Selimovic, du är associerad senior forskare vid Utrikespolitiska institutet och docent i freds- och utvecklingsforskning vid Södertörns högskola. Och Magnus Rodell som är docent i idéhistoria, också verksam vid Södertörns högskola. Välkomna alla tre. Tack.
Vi ska prata om monumentkultur och minnespolitik och sådär. Det är ganska akademiska begrepp. Vi börjar med att reda ut dem lite. Johanna, hur skulle du beskriva monumentkultur och minnespolitik? Vad betyder det? Ja, tack. Minnespolitik är ett begrepp som visar på hur det förflutna, minnen, lite högre, så. Hur det förflutna och minnen tolkas i samtiden. Och den här tolkningen innebär ju att minnespolitik handlar om makt. Därför att det är inte allt vi minns. Det är inte allt som lyfts fram. Det sker ju alltid ett urval. Och när det här urvalet sker så är det ju den som har makten över det här urvalet har ju då också på sätt och vis makt över hur dagens politik ska se ut. Så där kan man säga är kopplingen. Mm. Och då vill jag också påpeka att minnespolitik då handlar ju lika mycket om att glömma som att minnas. Mm. Och sen hur monument kommer in i detta. Ja, monument blir ju en väldigt konkret och fysisk manifestation av det som vi tycker är viktigt att komma ihåg. Och naturligtvis alltså, på samma tema då, så finns det ju tomrum, det som vi inte kommer ihåg. Och ofta så finns ju monumenten i det offentliga som vi såg här. De blir en väldigt fysisk och väldigt närvarande, någonting vi kan gå förbi, vi kan känna på det och det är del av det offentliga. Mm, just det. Magnus Rodell, du kommer lite mer från det historiska hållet. Hur vill du lägga till någonting? Nej, jag skulle vilja kommentera både, jag delar ju helt och hållet Johannes bild av detta. Men vad gäller minnespolitik så är det ett begrepp som i hög grad kan knytas till ja, de senaste decennierna. För låt oss säga fram till någonstans 1800-talets mitt så är det ju olika makter som dominerar de offentliga rummen så fullt ut. Eller där vi idag associerar med offentliga rum. Så att vi idag talar om minnespolitik är ju för att det finns andra röster än de dominerande som också får en plats i det offentliga rummet för att uttrycka sin uttolkning av det som de vill minnas. Mm, just det. Vi kommer återkomma lite till det tidigare tiders monumentkultur och kanske bristen på dialog som vi ser då jämfört med idag. Tack. Och idag, från och med idag så kommer vi alltså kunna beskåda Kom som du är. Allmänheten kan gå förbi på Riksplan och titta på det, ta på det, gå på stigen. Patrik Amselem, varför är just de här fem kvinnorna viktiga att lyfta fram? Ja, när vi inledde det här arbetet så var det ju tydligt att det inte fanns egentligen någon representation av kvinnor och kvinnliga riksdagsledamöter i riksdagen överhuvudtaget. Riksdagen hade beställt en målning som nu finns av Anna Bjerger, av de fem första, som hänger på riksdagen nu. Men det var också den första representationen överhuvudtaget. Så att då kunna arbeta för att göra en representation av de här fem första kvinnorna under demokratijubileet var ju oerhört viktigt. Om man då ser det i ett större perspektiv så kan man se att överhuvudtaget finns en avsaknad av namngivna kvinnor representerade i våra offentliga rum. Så precis att en undersökning i USA som gjordes för några år sedan konstaterade att kanske bara 10% av alla offentliga namngivna skulpturer var av kvinnor. I Storbritannien motsvarande siffra 3%. I Sverige då? Ja, bara för något år sedan så fattades beslut om den allra första kvinnliga namngivna skulpturen i Malmö. Elma Danielsson. 2020 fattades det beslutet. Så att då får vi lite perspektiv på vad det betyder att faktiskt skapa representation av kvinnor som är namngivna och inte bara nakenstudier som ju faktiskt det som man ser i parker runt omkring i landet utan kvinnor som faktiskt bär ett namn och är personer. Det är viktigt. Mm. Och varför har de inte funnits förut? Har vi inte haft nog med kvinnor att porträttera? Det vet vi att så inte är fallet. Det har alltid funnits gott om kvinnor att porträttera. Men det handlar ju om det som vi har pratat om här precis innan. Det handlar om maktbalans, det handlar om jämställdhetsfrågor. Och vem som har haft möjlighet att få lov att uttrycka det som finns i våra gemensamma rum. Så det är många, många saker som ligger bakom att kvinnor inte har blivit representerade på det sättet som naturligtvis kvinnor förtjänar. Mm. Johanna, vad skulle du säga? Vad är vägen framåt med de offentliga monument? Vi har få kvinnliga representationer av kvinnor.
behöver vi komplettera? Hur mycket behövs det kompletteras? Jag tror att det här med de offentliga monumenten är ju del av en större sökande och försök på massor med olika sätt att lyfta fram kvinnor i historien som på olika sätt på alla möjliga områden har gjort stora insatser för samhället på olika sätt. Så att jag tror att den här liksom, omläsningen av historien som görs är oerhört viktig. Och en omvärdering kanske också om vilka frågor som anses ha varit viktiga. För att det är också så att man tänker historiskt har det funnits en uppdelning mellan kanske den privata sfären och den offentliga sfären. Mellan krig och mellan fred till exempel. Mm. Som jag då som freds- och konfliktforskare tycker är speciellt spännande då att tänka på i samband med kvinnor och män. Därför att ofta så finns det ju också en koppling då till ärofyllda uppdrag på olika sätt. Och det gör också då att män då som ofta haft koppling till den militära sfären har då hyllats och lyfts fram. Medan någon då som kanske har, ja, men som vi hörde här till exempel, kämpat för barnmorskor till exempel som har gjort stora pionjärinsatser har då inte lyfts fram. Mm. Så att det handlar ju inte bara om att liksom, hitta kvinnorna utan det handlar också om en sorts pågående omvärdering om vad vi som samhälle anser vara viktiga sfärer och viktiga frågor. Mm. Och om vi blickar tillbaka då, Magnus, du har ju bland mycket annat såklart studerat 1800-talets monumentkultur. Vad skulle du säga är utmärkande för den? Man kan säga många olika saker, jag kanske inte hinner med alla här. Men till att börja med, och det här gäller inte bara Sverige utan det gäller hela västvärlden, så handlar ju 1800-talets monument väldigt mycket om nationen. Man brukar ibland lite slarvigt beskriva 1800-talet som nationalismens århundrade. Men tittar vi på 1900-talet och på vår direkta samtid så visar det sig att nationalismen lever och har hälsan. Men väldigt många av 1800-talets monument handlar om att liksom skapa nationer som inte funnits tidigare. Italien deklareras 1861, Tyskland 1871 och sen följer en våg av monument som ska bidra till att, så att säga, föra samman nationen och bli utforma en egen identitet. Sen bör det också sägas, det handlar ju i de absolut flesta fallen om monument över män. Mm. I den mån som kvinnor förekommer i 1800-talets monumentkonst, Frihetsgudinnan i New York är ett exempel, så är det ju form av en allegori. Sen har man också den fysiska utformningen. Det som är så sympatiskt med dagens det monument vi ska avtäcka, den skulptur vi ska avtäcka idag, det är att den är bara lite högre än vad de flesta är. Vi kan röra vid monumentet. Tanken är att vi ska röra vid monumentet. Nelson på Trafalgar Square i London är ganska svår att vidröra eftersom man befinner sig 34 meter upp i luften. Så 1800-talets monument handlade ju också om att man skulle se upp till någonting. Monumenten var också tänkt att pedagogiskt inskärpa. Ni är svenskar. Karl XII-statyn är den vi invigs 1868. Det ses liksom som ett förkroppsligande av en ideal svenskhet som vi alla ska sträva efter. Och man kan också slutligen säga att man talar heller inte om offentlig konst. Skulle man sagt till en 1800-talsskulptör att ja, betraktaren ska vara medskapande så hade den inte förstått vad man talade om. Nej. Så här har det verkligen skett en förskjutning. Mm. Det är också spännande det här. Vi kommer återkomma till det lite, hur utformningen av ett konstverk påverkar hur vi betraktar det som, eller hur mycket vi kan medskapa, vi som tittar på det. I vår samtid då, Patrik Amsellem och Johanna, ni har ägnat er åt moderna monument och minnesmärken en hel del. Kan vi se några linjer här? Vad skulle du säga, Patrik, i dagens monumentkultur? Ja, till att börja med så får man ju kanske göra en skillnad på monument som ska minnas en person och monument som minnesmärken som kanske ska minnas människor som har dött i en tragisk olycka, terroristattentat eller som här i Stockholm vi har de svenska offren för flodvågskatastrofen till exempel. Om man tittar på monumenttraditionen idag så kan man säga att det vi hittar, om ni tänker till exempel på minnesmärket i New York från för 9/11, 11 september händelserna, så är det ett minnesmärke som ju finns på den platsen där det här ägde rum. Det är ett minnesmärke som är på många sätt storslaget men också väldigt stillsamt och inbjuder till reflektion. Och de tankarna, de kan man säga har idag blivit gängse
i princip för den här typen av monument. Tittar vi på flodvågskatastrofens offer, minnesmärket för dem ute på Djurgården, så är det en plats som man som besökare själv rör sig igenom. Man står inte stilla som man ju gör inför äldre tiders monument som står på en sockel. Det är horisontellt, det är inte vertikalt. Vi rör oss själva igenom det och tanken är att det ska skapa en möjlighet till reflektion och fundera över vad betyder det här egentligen. Det är ett slags värdigt sätt som också öppnar upp för många andra tankar. Och det finns en trend kan man säga idag. Den här går tillbaka i tiden ett antal decennier. Mm. Men det första sådant minnesmärke skulle man kunna säga är Vietnamminnesmärket i Washington DC, som är den här långa muren som sträcker sig ur marken med alla namn ingraverade offren i Vietnamkriget. Utan rang. Mm. Så att det finns ingen hierarki i det. Och den här öppna tolkningen att man kan närma sig minnesmärket, man rör sig själv. Den börjar där. Det finns rötter längre tillbaka i tiden, men det börjar där. Mm. Det blir 1980 kan man säga en avstamp för ett annat sätt att se på ett monument. Och det som är intressant här också, det är ju att Vietnamminnesmärket blir kritiserat för att det inte är den här representationen av soldaterna som man kan känna igen. Och den här ska vi säga, den här spänningen mellan det som är igenkännbart och det som är mer abstrakt, den diskussionen, den fortsätter, den finns alltid. Vi har haft den också nu. Och den kan användas på många olika sätt. Mm. För att avsluta det här så kan man säga att det som var viktigt i Washington och som man kan koppla till det som händer idag när man bygger minnesmärken av det här slaget är att det finns en slags öppenhet i detta. Mm. Det är inte det där finala där man ser Vietnamkriget var komplicerat. Det fanns egentligen ingen segrare. Hur ska man minnas det? Och att den komplexiteten och de många nyanserna får lov att någonstans gestaltas är en viktig skillnad jämfört med äldre tiders minnesmärken som är mer tydliga, definitiva. Mm, det behöver vi inte tveka. Mm. Men den här tvekan, den kan jag också uppleva som provocerande av den som betraktar ett monument. Johanna, när vi talades vid innan det här samtalet så sa du att offentlig konst och monument, de kan och ska irritera. Kan du utveckla det lite? Ja, det är väl alltid bra när man inte liksom bara lämnas ljummen inför de här monumenten. Och jag tror att det är en del av det som du påpekar på och som vi också snart ska få göra, att då vandra den här demokratistigen. Det är ju ett sätt som vi själva kan uppleva och bli påverkade på olika sätt. Och det här med att irritera, det tror jag också är ytterligare en del av den utveckling vi har sett. Och det är att minnespolitiken inte längre alltid i alla fall kommer uppifrån. Där någon då vill liksom peka med hela handen och berätta för oss hur vi ska känna och tycka. Utan de som skapar de här monumenten, de kan också stå för någon form av motkultur. Man brukar ibland tala om motmonument. Och det här är monument som också ofta rör vid det svåra, vid det sargade, vid det som inte är de här självklara berättelserna vi kan ta till oss för att liksom mata vår nationella stolthet till exempel. Och ett sånt monument som har berört mig djupt är det som man brukar kalla för Sarajevos rosor, som jag också vill påpeka nu när vi återigen ser städer förvandlas till grus. Sarajevos rosor är märken i marken i staden Sarajevo då, från granaterna som föll under belägringen i början på 90-talet. Och som så att säga, vanliga människor bestämde sig för att uppmärksamma och fyllde då med röd färg utan plaketter som berättade om liksom hjältedåd eller militära framgångar eller något liknande, som tysta monument i gatubilden som man då återigen kan gå över. Man kan som betraktare välja att se. Man kanske inte ens förstår det. Kanske mycket senare i livet så förstår man vad det var man såg egentligen. Så det återigen då monument som gör
betraktaren blir inte bara en åskådare utan också en aktiv del av detta. Mm. Och då är ju irritation en del av, av den här processen kan man säga. Mm, inte väcker känslor. Kom som du är ju till viss del i alla fall figurativ. Den har ju både en, man vandrar på stigen och man kan se monumentet och bläddra i boken. Och det här använder vi ju fem kvinnor, fem namngivna historiska kvinnor som inte lever längre. Har vi några skyldigheter gentemot dem som vi använder i offentlig konst och monument, Magnus? Mm, det där är ju en synnerligen komplex fråga. Så börjar man ofta när man inleder ett svar på någonting man tycker att man kanske inte har något bra svar på. Men det är klart att vi har en skyldighet. Och jag tror också att ett av skälen till, och det tycker jag att jag har sett från mitten av 1800-talet fram till idag, de monument jag både har fördjupat mig i och kanske bara läst dem lite översiktligt, att det finns nästan inga mer offentligt synliggjorda skulpturer eller monument som inte är omstridda. För tanken är att de ska finnas där och vittna för framtidens generationer. Och jag tänker att där finns skyldigheten kanske lite närvarande, att vi sätter inte bara upp någonting som ja, har en säsong och sen är det borta, utan det här är tänkt att finnas här. Och just eftersom det på det sättet är ett slags konserverande materiell, permanent materiell minnesform, så innebär det en typ av skyldigheter. Och nu lyckades jag prata lite elegant runt frågan, men jag tänker att det ändå kan fungera som ett svar. Mm. Men hur kan man, Patrik, vad säger utifrån Statens konstråd och monumentet som vi ska kika på idag, hur kan man tänka kring de fem som inte längre finns med oss, men som nu finns representerade? Jag tänker ju att den konstnärliga processen är ju en varsam process. Och ett projekt som detta är ett projekt som lotsas varsamt med respekt. Och att vi ju alla som arbetar i en sån process gemensamt har ett ansvar mot historien och mot de här kvinnorna. Mm. Och vi hoppas att de skulle uppskatta representationen av sig själv, det tror jag. Det får man ju hoppas. Mm. Det kan man aldrig veta. Men nu är det ju vi som äger dem tillsammans och som kommer att få titta på dem och interagera med dem. Det går ju inte att styra hur betraktaren uppfattar ett konstverk. Patrik, vad skulle du säga, den konstnärliga verkshöjden? Du beskrev 1800-talets monumentalkonst som kanske inte så hög konstnärlig verkshöjd, mer som ett hantverksarbete och ett tydligt syfte. Dagens monument har en högre konstnärlig verkshöjd, kan man lugnt säga. Vilken betydelse spelar det, tror du? Ska vi säga att den konstnärliga verkshöjden spelar alltid en enorm roll. Och det är ju för att det vi har på plats, konstverket, är ju det enda som finns. Det finns ju ingenting annat. Och är inte den konstnärliga verkshöjden tillräckligt hög, då kommer ju inte monumentet att framkalla kanske den känsla i det här fallet då, av respekt och av intresse. Det finns ju flertal exempel på monument eller där konstnären inte, jag tänker på ett och det är kanske lite i det här sammanhanget lite apart, men på flygplatsen på Madeira i Funchal så gjorde man en byst av Madeiras fotbollshjälte Ronaldo. Och det var en byst som inte hade någon konstnärlig verkshöjd och blev fullständigt förlöjligad. Och då fyller ju inte det här en funktion. Nej. Man vill hylla sin hjälte och istället så skrattar alla. Så att den konstnärliga verkshöjden är viktig. Den är otroligt viktig. Mm. Magnus, idag kommer vi få se två unga kvinnor som inte är namngivna, som är kanske den som betraktar dem kan se sig själv i dem. Det här med att visa fram vanliga människor i den här sortens monument eller minnesmärken, är det ett nytt påfund? Delvis är det ett nytt påfund. Men om man ska liksom identifiera några olika exempel i Sverige så finns det ett idag ganska bortglömt monument som står på Armémuseets gård. Det stod mitt på gården förut, nu står det lite längre upp. Men det heter åt Sveas fallna söner och det är då moder Svea som famnar en fallen Karolin. Och det här var liksom tänkt att vara den okände soldatens monument innan den genren slog igenom efter första världskrigets massslakt. Och då tillkom ju och blir den okände soldatens grav ett väldigt vanligt sånt här monument.
Apropå Nelson som är högt upp i luften, så finns det ju en kvinna i Göteborg, Kvinna vid havet, som står högst upp på Sjömanstornet som invigs 1933. Och det som är, och det håller jag på att skriva om just nu. Hon spanar efter sin man. Ja, eller sin son eller sin far eller vad det nu kan vara. Det dog ju 690 män och några kvinnor i handelsflottan under första världskriget, och det här är liksom ett minnesmärke. Men det, över dessa. Och en kvinna som då står i ångest vid kusten och längtar. Och det här är ju då, det är ju så att säga inte en namngiven kvinna, men det är ändå en konkret kvinna, det är inte en allegori. Sen finns till exempel Arbetets ära, monumentet på Möllevången i Malmö som invigs 1931, där arbetare håller upp ett granitblock, och det är ju arbetarrörelsen. Så det finns liksom ett spår av icke-namngivna personer, även om det inte är det som dominerar liksom de offentliga rummen vad gäller monument och skulptur. Och där lägger vi till två stycken idag också, yes. Två icke-namngivna. Om vi vågar oss på en spaning som avrundning då. Om vi tänker oss att om 100 år så står det människor i den här salen och pratar om det som vi ska se idag, kom som du är. Vad kommer de säga om det monumentet? Vad skulle du säga, Johanna? Jag tror framför allt att de kommer läsa namnen, för att återigen betona detta, den oerhörda vikten att individualisera och lyfta fram de specifika personerna som har uträttat detta. Och vad jag hoppas är att man ska se detta som en sorts, och här hade vi äntligen kommit till en punkt när vi kunde uppnå verklig jämställdhet. Det jag är orolig för, lite mer dystrare spaning, är kanske att monumentet får en oerhört viktig roll i det försvar av jämställdhet och arbetet mot den allt mer utbredda kvinnofientligheten i Europa och annorstädes som vi ser idag. Patrik? Ja, jag hade väl kanske hoppats på att man om 100 år har kommit så pass långt i jämställdhetsarbetet att man med lugn kan se och kanske också konstatera i och för sig varför tog det 100 år innan den här representationen kom på plats. Att man förvånas över det, för att man har kommit längre. Det är väl min förhoppning i alla fall. Så man kommer att konstatera att det här monumentet berättar kanske mer om vår tid än om tiden när de steg in i riksdagen. Ja, du får sista ordet. Nej, jag tänkte just på den här frågan, och om liksom en monumenthistoriker 2080 sitter och ska skriva om det här, så kommer den ju göra så att den placerar in det här i sitt, apropå det du precis nämnde, samtidssammanhang. Och då kommer det ju vara en pandemi som tog slut, eller i alla fall var tillräckligt liten så att vi inte behövde påverkas av den. Det kommer vara ett krig i Ukraina. Det kommer vara liksom ett pågående NATO-inträde. Att det här, liksom den här skulpturen kommer väva samman med de samtida skeenden. Och på det sättet så är ju varje monumentkonst som har ett historiskt syfte samtidigt lika mycket en kommentar kring den samtid i vilket det invigs. Kanske ännu mer. Det får runda av vårt samtal för idag. Tack så hjärtligt. Tackar. Patrik Amsalem, Johanna Mannegren Selimovic, Magnus Rodell. Tack för det. Och ett stort och varmt tack till våra andra medverkande, Malin Arvidsson, Sara Heyman, Anders Jonsson och så förstås konstnären bakom eftermiddagens huvudperson, Astrid Göransson och David Skog. Och till er som har lyssnat, ett stort tack. Då säger vi också ett varmt tack till vår moderator Cilia Dyringer som har lotsat oss genom den här förmiddagen. Nu är samlingen här till ända. Vissa inbjudna gäster kommer att äta lunch i sammanbindningsbanan. Så hoppas jag att vi alla och många fler syns på Riksplan senare i eftermiddag när själva invigningen ska förrättas. Som vi längtar. Tack så mycket så länge.